Tjena! Dagens video är sponsrad av paddelbollar.nu. Paddelbollar har varit mina kompisar sedan egentligen dag ett, så att de tycker jag om. Men jag tycker också om dem för att nu har de lanserat en ny sajt och en ny tjänst på sajten där ni kan sätta ihop ett eget paket. Så att ni måste inte välja någon av de här skräddarsydda färdiga paketen, utan ni kan gå igenom den här enkla stegen där ni väljer vilka bollar ni vill ha, hur många bollar ni vill ha, vilka olika bollar, vilka linder, om ni vill ha några bars, energidrycker. Sätta ihop det i ett gött paket och så får ni det hemlevererat så ofta som ni själva vill. Det är ingen bindningstid, det är enkelt att signa av, det är enkelt att signa på. Det är raka rör, bokstavligen. Och vet ni inte vad ni ska sätta ihop i ert paket så rekommenderar jag självklart mitt paket. Som jag satt ihop med mina favoriter. Så kika in på paddelbollar, sätt ihop ditt egna paket eller köp mitt paket. Så blir det win-win. Ni sparar pengar och ni får hem de grejerna ni behöver. Bättre än så blir det inte. Nu ska jag åka till hallen och testa mina nya bollar. Vamos! Och självklart så kör vi ju en rabattkod. PP10 för 10% rabatt på hela sortimentet på paddelbollar.nu. Trodde väl inte att jag inte skulle ge en rabattkod. Nu kör vi tillbaka till videon. Kör vi! God morgon. Oh my god, it's very dark. Ja, men där är jag ju. Tjena. Här har vi ett tecken på vår samtid. Glömde en kopp kaffe i bilen igår. Ser du, jag vågar inte riktigt flippa den. Jag vet att den är frusen, men jag vågar inte riktigt lägga den i knät. Kontentan är att det är svinkallt. Jag är lite sen. No shit. Så där. Bilen är på väg mot söderut mot Helsingborg faktiskt. Jag ska äntligen få möjlighet att träffa Danne Vindahl. Vi har snackat länge om att vi vill göra någonting ihop, men han tränar ju helt sjukt mycket. Nu blev det av. Så att nu är jag på väg. Jag kommer vara i Helsingborg runt 11:30 och han tränar till 12 paddel. Planen är att kolla in hans träning lite snabbt. Slutet av den. Och sen käkar vi lite lunch. Och sen ska vi köra ett fyspass ihop på gymmet. För det har varit många som har frågat om den typen av innehåll. Vad ska man träna på gymmet? Hur kan ett pass se ut? Hur mycket fys tränar du? Och så vidare. Så jag tänker att vi fokuserar mycket på fys i denna video. Så det ska vi göra nu. Så vi tar oss mot Helsingborg. Och ni som är nya och ni som inte är nya men som inte har prenumererat. Jag fick en oroväckande rapport här nu om att vi är uppe på 80% som inte prenumererar på kanalen. Så jag vet inte, kanske 80% hatar mig, ingen aning. Men om ni inte hatar mig så lägg gärna en prenumeration på kanalen. Så jag vet vilka ni är. Det är det bästa som finns. Men nu mot Helsingborg! Ja, vi har lite bortom, men det finns en viktig sak vi måste lösa. Vi måste lösa en viktig sak. Går givetvis inte att sätta sig i bilen utan att köpa en fin kaffe. Nej, nu måste jag bränna. Vamos! Paddle crew! Paddle crew! Paddle! Det ska bli så jävla kul. Det ska bli kul att träffa Danne också, men jag har ju aldrig varit på Paddle Crew. Jag har kollat på Andreas vlogg ganska mycket, men själv har aldrig varit på Paddle Crew. Så att det ska bli kul. Ganska cool byggnad. I tommen den här lite tyngre, motherfucker. Nu gör jag något man inte får göra. Jag lämnar mitt rack i bilen. Inte bara för stöldbegäret, men för att det ska inte bli kallt. Då kan det spricka. Det vill vi ju inte. All right. Kollar vi in där då. Paddle crew. Fett. Hur man vet att det är en stor lokal. Vi ser om vi kan hitta Dave här då. Jag försöker skriva till Danne nu. Jag hittar efter dig.
Nu tror jag att jag har sett hela lokalen, men jag har inte hittat honom. Fan kan han vara då? Konstigt. Vi letar vidare. Nu ska vi se, nu skrev han till mig att han är på bana 11, så jag måste ha gått förbi honom. Va? Hur kan det vara möjligt? Är han med då? Ja, han ju. Jag har gått fel, gubbar. Tjena. Tjena, tjena. För agenda idag, David? Idag, vi har precis varit på paddeln och nu ska vi käka lite. Ja. Och sen så fyspass. Men vart ska vi köra fyspasset? Är det på gym eller är det på bana? Vi kör på bana. Fan vad nice. Det är där vi hör hemma. Hemmaplan, exakt. Vi ska köra snabbhet, lite lätt styrka och rörlighet. Fan vad kul. Se hur snabb du är på banan. Alla klagar på att jag inte är snabb, så det är det jag behöver träna på då. Mätt, Danne. Ja, nu är det mätt. Do you wanna smoothie? You wanna smoothie? Spoon. What do you want? What for? You know we're gonna do the explosivity now. Yeah, explosivity with the juice. Okay, 2 o'clock. You need to warm up at least 20 minutes. Yeah. At least. Juice, quick juice, coffee. But we. You need to invite. We have a quart at 2. Yeah. Ah, okay. So quick juice to bring. We buy every juice. It's never for me, quick with you. It's never quick. Super with you. Quick, 3 minutes. But I need the juices for my body. Is perfect. Okay, I will have a timer in 3 minutes. If you're not there by the car, I will come drive. With me. You come with me. Vamos. Come on, bro. Venga, vamos. Man kan inte vinna de förhandlingarna. Nej, det går inte. Är han långsam eller? Han är sjukt långsam. Vloggen. Jag gillar inte. Här har vi Medi. Det här är min nutrition guy. Oj. Det är han som ser till att jag ser ut som jag gör. Exakt. Det är här jag är varje dag. Wow. Så jag kan smita notan här också, det hör man. We deserve it. Maybe on the airport. I believe it. Han raggar sponsor här. Alltså? En riktig jävla pirat. It would be good to have a sponsor. Oh, yeah. I love it. Gold card. Wherever you go, you try to get new sponsors. You're like a pirate. That's good. It's a business. I'm your sponsor, I pay for you. I'm his sponsor, I pay for him. Because you lost the game. What? Whoa. I'm a humble guy. 3 weeks later. Daniel är så stressad. Vi ska fan vara och värma upp nu. Nej, men alltså det här. Are you happy? Happy now. Happy now. Fitness now? You gave me corona once, not twice. It's true. Så, från lunch till Helsingborg paddel. Vamos. Vi börjar med lite uppvärmning. Vi har 54 minuter. Ja, det räcker. Det räcker. Hoppas det räcker. Varje morgon när jag börjar mitt uppvärmningspass så börjar alltid rulla sätet. Och det är för att få ut muskelknut och ja, liknande. Precis. Så att man... För jag brukar ha 3 steg i min uppvärmning. Det är liksom, först så rullar jag för att få blodgenomförsel och så vidare. Därefter går jag över till vad ska man säga, dynamiska rörelser, stretching och så. Och därefter så går jag in på styrka och puls. Så lägger den här. Så hittar du ett oskönt ställe? Ja, det är typ överallt. Ja, okej. Den här är lite stor dock, men... Ja, men och så rakar jag med båda benen. Just det. Så ja. Och sen härifrån så försöker du spänna lite sätet. Peka foten upp. Utan att böja så drar du rakt upp så långt du kan. Och tar du stopp så tar du stopp. Där. Och nu vrider du in. Där. Just det. Sen ut. Och sen ner igen. Så du går så långt upp du kan. Och därefter roterar du in och ut. Så långt du kan. Vrid in. Vrid ut. Och ner. Så långt du kan. Vrid in. Vrid ut. Jag satt och räknade på det här om veckan. I en hel vecka så har jag ungefär 4,5 timme rörlighet.
Ja, exakt. Tillsammans. Ja, då fattar ni. 4,5 timme på en vecka. Då blir man ju lite mer rörlig, men framförallt så blir man inte stelare. Nej, precis. Många tänker så här att det händer ingenting, men man måste lägga ner rätt mycket. Och så helt rakt med detta, va? Exakt, helt rakt ben. Och så har du rak arm. Ja. Och så försöker du gå ner tills det sträcker. Ja, det sträcker. Och sen härifrån tar du vänsterarmen, ja, just det, under. Så långt du kan. Ja. Och därefter rotera upp. Samtidigt som du sträcker i ljumsken. Ja, precis. Och sista övningen. Innan vi kan gå på. Ja. Så en vanlig sån här. Vrida upp. Precis. Det här känner du igen sin crossfit. Ja, känner igen sin crossfit. Och här kan du också liksom pressa ut. Pressa ut, ja, just det. Så man trycker sina knän åt sidan samtidigt som man lägger vikten på hälarna ändå. Exakt. Men dagens pass då är fokus på explosivitet, va? Yes, snabbhet. Snabbhet. Den här övningen vi kommer göra, då kan man ju reglera så tufft man vill. Precis. Och vi ska väl säga också, man måste inte vara på en paddelbana. Nej, det vi tyckte var att det var... Fin bonus. Nej, men som sagt, vi kommer göra lite snabbhetsövningar. Ja. Och man kan ju reglera det med vilan. Vi kommer ha relativt mycket vila. Mm, nice. Men när vi väl kör, 200%. Precis. Så explosivt snabbhet och fotarbetet, skulle man kunna säga, ja, det? Ja, precis. Det sen så kommer vi lägga till lite styrka på slutet, ja, och rörlighet upp i gymmet. Magiskt. Så, magiskt, vi börjar. Så första kommer vi göra så här, att vi kommer köra zigzag mellan alla koner. Ja. Både fram, tillbaka. När vi kommer tillbaka ska vi göra det en gång till. Okay. Och därefter, när vi gjort det fyra vänder, ja, så kommer vi göra en simpel enbensböj. Där enbensböj, vi alltså typ som en pistol. Som en pistol. Men vi går inte hela vägen ner. Nej. Utan vi drar upp benet här. Ja. Och... Ja, okej. Okay. Och gör en snabb. Just det. Så då går du ungefär till 90 grader. Och därifrån. Trycker nästan som du skulle hoppa. Och det är också lite... Inte lika farligt för knät om inte man är exakt, så erfaren. Exakt. Så är man inte van vid detta så... Perfekt. Dessa kan du liksom... Om du sträcker ut benet så kan du göra det ännu lättare. Ja, exakt. Men jag tycker det, när man har det uppåt, ja, så tränar man också lite stabilitet. Precis. Och så vidare. Skitbra. Så vi kommer köra 4 vändor, sen 12 stycken på vardera ben, okay, sen paus. Tolv är mycket. Jag tog typ 10-12 minuter. Yes. Nu var vi två som gjorde det, men det är inte mycket tid för att bli så trött. Det är som bra. Ja. Alltså det finns ingen ursäkt att ni inte har tid. Man och ord. Grymt, vad gör vi nu då? Istället för att göra zigzag, ja, så ska vi runda dessa med fram och tillbaka steg. Okej. Okay. Så att långsamt så ser det ut så här. Långsamt ser det ut så här. Boom. Just det. Tillbaka till linjen. Linjen. Och det är typ en meter ifrån. Ja. Och detta kommer vi även göra fram och tillbaka. Ja. Medan jag gör detta så kommer du, Patrik, kommer du börja med dessa. Oh my god. Mina ben. Okej. Okay. Och då är det fokus på att komma så högt som möjligt. Ja. Och hur många sådana ska jag göra då? Medan jag kör. Wow. Så det kommer bli jävligt jobbigt för dig när jag kör här, för jag är långsam. Ja, men det är lugnt, det är lugnt. Vill du, du får ett option här. Vill, okay, du köra 5 så kör vi 5. Vi kör 5. Så blir vi det kör 5. Perfekt. Klart vi kör 5, säger jag nu innan. Gött. All right. Yes, då kör vi. Vamos.
Jag är rätt nu. Yes. In mellan varje. Du börjar känna till mina ben, Tori. Så. Snyggt. Det här passet. Ja. Det tog... Man är väl aktiv i... Vad är det? 25, 30 max. 25. Ja, men du aktiv, är typ aktiv. Ja. Kanske maximalt 15 minuter. Precis. Och vi gick på banan. Ja, vi har ju en timme bokad. Ja. Och den är slut nu. Slut nu, ja. Då har vi gjort det tyngsta ju. Exakt. På detta passet. Och nu ska vi gå upp på gymmet, till va? Gymmet. Se om Jangas kör hårt eller vad han gör. Jag tror han gick precis dit. Och vi har varit en timme. Vi får fråga han. Och nu vet vi att han gick upp där för typ 5-10 minuter sedan. Ja. Så vi frågar han, hur länge har du varit här? Ja. Så se vad han säger. Oh, mot gymmet. Han tränar på. Okej. Okay. Han var i telefon så vi får ta han sen. Ja, ja. Men nu går vi över lite till styrka. Ja. Och det är ingen sån här jobbig styrka. Nej. Utan det ska vara lite en stabilitet. Kunna hålla liksom en position. Byta till en annan position. Och lite med lite lätta vikter. Ja. Vi ska göra en övning. Där skrollar den här. Här rak. Samtidigt som du går ner där. Ja, okej. Okay. Touchar benet, foten. Ja. Okej, okay, så då kör vi den här 3x10 nu då. Yes, 3x10. På varje arm. Bra. Det gäller att hålla vikten så rakt upp som möjligt. Exakt. Så nu kommer vi göra så här att vi ska använda den här. Okej, bozo. Och det vi använder i padden väldigt mycket, ja, är den här start- och stopptekniken. Ja, precis. Det är precis det vi ska göra här. Så att vi ska göra armhävningar med denna. Okej. Så att det blir här. Oh, jävlar. Fan vad jobbigt. Okej. Okay. Exakt. Explosivt som fan. Explosivt. Det bästa man kan göra är att skjuta upp. Ja, sen landa till liksom, precis. Och sen börja om liksom. Är man för trött så går man ner direkt. Okej, okay, och vila i botten. Exakt. Liksom. Right. Och det här ska vi göra 10 gånger. Så att skjuta upp, stanna, gå ner, skjuta upp, stanna 10 gånger. Jag är glad om jag kan få den att lyfta en gång, men visst. Ja, men det här klarar man. Du är stark. Okej, så här. Så. Bra. Bra. Kolla. Den gamla crossfit-koppen kan alltså. Jaja. Come on. Stadigt. Då kommer vi till en smash. Övning. Det är ju det här alla vill bli bra på, så att smash är det enda folk vill kunna, så det är bra om de tränar detta då. Härifrån ser vi stå på sidan. Ja. Inte med benet, utan nej, med sidan liksom. Med sidan. Ja. Här. Ah, nice. Man ska ha en vikt så att den inte, när man trycker upp, så att den inte studsar för mycket liksom. Du ska liksom, när du trycker upp, ja, då ska den inte studsa. Nej. Utan du ska nästan ha, trycker upp, så ska det ta emot, den liksom håller fortfarande. Ja, kör man ungefär 6 stycken. Ja. Men då ska vara full fokus på att... Exakt. Och vi gör båda sidorna. Ja, höger och vänster. Exakt, även fast du spelar med höger, vill så vi måste vi göra vänster. Ja, så att det inte blir snäa. Snäa vad vi är, precis. Viktigt. Så, viktigt. Så det, och det är för alla övningar. Ja. Kör du ett ben, kör båda. Det går inte. Alltid. Precis. Även fast du är högerfotad i fotboll, ja, eller vad som helst. Du. Symmetrin. Precis. Tycker du, Simon? Det här var lätt ju. Sexa. Ja, det var bra. Bra. Jo,
jobbigaste är över. Det är ändå gott att höra. Okej, nu har vi bara lite rörlighet kvar. Rörlighet, ja. Och det är lätt att tänka att det inte är lika viktigt. Det är nästan viktigare, om man ska säga så. Ja, men exakt. Men vi kommer att köra tre övningar, ja, som jag använder varje dag. Och den första övningen, den tror jag många har sett nu, för den har florerat på YouTube. Så det är ju... Antingen kan man använda händerna bakom ryggen. 90. Just det. Och sen på den här positionen så går man upp till andra sidan. Just det. Och sen tillbaka. Har man kommit en bit, som jag förhoppningsvis har, ja, kan man göra med händerna framför kroppen. Okej. Okay. Och då aktiverar man magen också. Ja. Men vart är det rörligheten tas ut här då? Och här är det höftpartierna, ja, som ska luckras upp. Yes. Och när man väl blir rörligare i höften, man kan röra sig mer, då tar du bort spänningarna upp mot ryggen. Ja. Där vi ofta får problem. Exakt. Precis. Där. Ja, men exakt. Problem. Jag känner många som har problem med ländryggen. Alltså. Och detta är en perfekt övning där man liksom kan luckra upp väldigt mycket spänningar. Precis. Om du är kall, då ska du kanske börja med händerna bak. Ja, precis. För då, i och med att man ska inte börja i maximala ytterläge, utan mjukna upp lite. Så att du kan nästan ha, du är nästan bakåtliggande. Så istället för att du ligger här, så ligger du kanske här bak. Mm. Och så går du över till andra. Just det. Och då kör vi 1, 2, 10 gånger. Ja. Så 5 och så ligger det ganska lugnt tempo över. Yes. Stanna lite, gå tillbaka. Exakt, ja. Så du behöver inte vara den som är snabbast. Nej. Vad har vi nu då? Så börja så här. Oh, är det the peacock eller? Yes. Och sen så får man välja hur man vill göra. Men jag brukar göra så här. Händerna bakom. Ja. Ner. Upp. För här finns det ju massa grejer man kan fuska med, har jag hört från min sambo då. Ofta är det typ att man får, alltså att man vinklar bakbenet lite för mycket, ja, här. Och då blir det, precis, lättare. Då blir det mycket lättare. Ja, så poängen är ju att man i princip ska kunna vara 90 så då. För mig. För är det nästan omöjligt att hålla det rakt. Samma här. Så jag brukar... Om du börjar där så hittar du rätt. Och sen när man går ner så hittar man själv... Vart det går liksom. Ja. Men jag bara tänker, vart ska man sätta gränsen? För att det kanske inte är värt att köra den svåra. Nej. Om man då, måste, om man måste fälla in... Armhävning. Ja, precis. Typ. Ja, exakt. Men annars är det... Exakt. Så tar du lite i ryggen också ju. Hur många kör vi då? 6 stycken. Sista övningen kommer gå till så här. Här ska vi ha foten på bollen. Ja. Så det sträcker här. Okej. Okay. I höftböjan. Höftböjan, ja. Från den här positionen går vi fram. 1. Ah. 2. Shit alltså. 3. 6 gånger på varje. Gå ner rätt lågt med stöd i benet. Yes. Liksom. Det ska vara jobbigt där. Det ska vara jobbigt där. Samtidigt som du sträcker ut höftböjan. Precis. Woo! Där, yes, va? Här. Ja. Och sen sträck. Och så ska man inte ställa sig upp på något sätt. Utan. Nej. 2. 2. Känns rätt gött i benen efter alla övningar. Exakt. Det tog 1:30 i alla fall. Sammanlagt, ja, som morgon. Bra pass ju. Ja, men fan vad bra. Då har vi kört. Ja. Vi har kört uppvärmning. Yes. Vi har kört fotarbete, explosivitet, snabbhet på det vi gjorde på banan. Exakt.
Och det går att göra på gymmet eller någon annanstans. Vad tycker du är roligast då? Är det, med allt, är det att spela paddeln eller är det... Alltså jag gillar ju att spela paddel. Det gör jag. Men jag gillar också verkligen att sätta en platta i mattan på fysen och köra tills du går rakt in i väggen. Du kör över Kalle i gymmet va? Det kändes så idag i alla fall. Nej, men det är många som håller på att bli ruskigt starka i padden. Det blir alltså, mer och mer fysiskt. Titta bara på LeBron och Galant. Ja, exakt. De är praktiska exemplar. Ja. Han gjorde ett grymt bra jobb, så ratear han också 1-10 vad ni tyckte. 1-10. Lägg en like om ni tyckte att jag gjorde ett bra jobb. Jag offrar ju mikrofonen. Tack snälla. Nu åker vi och äter. Igen. No recordaba lo bueno que era estar a solas sin que me